spel. Så jag faktiskt lovar att han ska få göra ett stick i andra versen och spela åt dig och på Simon. Han kommer. Och då ska jag ge en applåd. Han har kört ända från Sollefteå för att få vara med idag. Han är en lycklig man för han var med om ett antal år sedan för en trafikolycka som har kunnat ändra hans liv. Han var blind. Han överlevde. Den som satt i framsätet, den dog. Hur mår du idag, Sten? Jag mår alldeles utmärkt. Alldeles utmärkt. Jag har liksom aldrig haft någon... Jag har ju varit tävlingslyftare förr och skidåkare. Och liksom tävlingsinstinkten den har funnits där hela tiden. När man låg liksom efter landsvägen så... Det första jag tänkte, nu är jag dålig. Nu kan jag till och med dö. Men från och med nu, och läkarna göra sitt, så ska jag göra mitt. Så ska det vara. Tre gånger. Och andra gånger då spelar vi inte så högt så då hörs han. Tredje gånger då spelar vi av sig. Hej! Vilken ära att få spela vid Malå dragspelsklubb. Vänta tills det är färdigt för att vi ska säga det. Jag är ju samlad som ett rum. Segman.
Tack ska du ha. Ja, det var en melodi som hette Allt... Vad sa du då? Allt detta och himlen där till. Ja, just det. Allt detta och himlen där till. Vi fortsätter med en spansk inspirerad melodi som heter Lady of Spain. Thank you.